Ja. Nu kommer det roliga. Vi får se. Nej, jag vet inte. Ska ni skämma ut dem riktigt? Du känner inte igen mig. Nej. Jag känner inte igen det där. Och jag sa min pappa när jag vill. Oh my god. Ja. Nu kör vi då. Ska jag ta? Gud vad pinsam man är. Nej. Jag är dum.